Hej och välkomna till oss på lite julromanprat, kan man väl säga. Liten försnack inför julen. Och sånt man kan dels läsa och mysa. Och vi ska börja med att prata med Sara Molin. Mm. Författare från Sollentuna. Ja. Som har nu gett ut sin andra bok. Och, ja, precis. Ja, du får göra, ja, verkligen. Reklam, den står här framme. Och jag vet att jag håller ju på och läser den. Och vill egentligen ligga hemma i sängen och läsa. Men, och du har också börjat lite, eller? Nej, men den ligger i, högst upp i min läshög. Ja, ja. Men då är jag bäst i klassen, för jag har läst klart den. Ja, precis. Ja, ja. Och Fela är bäst. Det är jättekul att du är här, ja, Sara. Ja, trevligt. Ja. Mm. Vi träffade ju dig och pratade om din första roman också. Ja. Som vi också älskar djupt. Och du har fått väldigt bra kritik för den. Mm. Ja. Det är kul. Ja. Det är jättemånga som verkligen gillar den boken. Mm. Ja. Läste recensioner om den nästan dagligen fortfarande. Ja. Ja. Det är väldigt kul, tycker jag. Det var väldigt kul. Vi var ju kära. Ja, i alla fall lite, ja, lite du också. Ja, vi var kära i en av huvudpersonerna här. Mm. Ja, det är inte dumt. Nej. Man får vara det. Men nu ska vi prata om din julroman. Mm. Hur kom det sig att du skrev en sån? Ja, det började med huvudkaraktären Diana och liksom hennes berättelse. Och sen insåg jag efter ett tag att det här passar väldigt bra under julen. För att det som hon, det handlar väldigt mycket om liksom familjerelationer, vilket även gjorde i min första. Men kanske ännu mer nu, eller i alla fall på ett annat sätt. Så Diana har ingen stor familj, men hon har sin mamma som hon har växt upp med. Så att det har varit de två under hela uppväxten. Så. Men sen, nu sen 7 år tillbaka ungefär, så jobbar Diana i Östafrika som sjuksköterska. Hon åker runt lite mellan olika länder och så. Och det börjar med att hon kommer hem till Sverige igen. Hon ska vara hemma i november och december för att hinna träffa sin mamma lite, för att vikariera på en akutmottagning och också fira jul då med mamma. Och det handlar mycket om liksom, ja, dels deras relation här, Diana och mamman. De har en liksom konflikt sedan några år tillbaka som de inte har rätt ut riktigt. Och Diana har också mycket, under tiden som hon har växt upp så har hon ofta känt sig lite annorlunda och lite utanför. Och känt lite som att det finns någonting som alla fattar och inte jag. Sådär. Mm, mm. Som jag tror kanske inte är jätteovanligt att man känner till och från själv, att man känner sig lite annorlunda. Men för henne har det liksom blivit ett bekvämt sätt det här att bo i Afrika. Där hon liksom, det är helt okej att hon är annorlunda liksom. Och hon har sin givna roll och sådär. Hon är bra på sitt jobb, hon vet vad hon ska göra. Men hemma blir det lite mer, hon blir mycket mer osäker. Så, så att hon, det är med blandade känslor som hon kommer hem och både liksom ska bo hos mamma i 2 månader. Fira jul med liksom de förväntningar som det innebär. Så det var det jag kände här med julen, att det är liksom en bra tid att ställa det här på sin spets lite grann. Och sen också på jobbet med att ska träffa nya kollegor och sådär. Vilket inte heller riktigt blir kanske som hon har tänkt sig. På ett bra sätt. Ja. Ibland kan det faktiskt bli bättre än man har tänkt sig. Ja, precis. Inte alltid, men ibland händer det. Ja. Jo, men verkligen. Ja. Framförallt kanske om man vågar utmana sig lite också. Så hon är ju ganska rädd, Diana, i början. Det är liksom en ganska stor del av boken. Att rädd att våga liksom investera av sig själv i så, komma andra människor nära och sådär. Men det finns mycket att liksom vinna om man vågar. Så. Så inte avslöja helt mycket, men hon utvecklas i alla fall, kan man säga. Och det tycker jag också är kul att följa en person när man får se, vara med i den här processen liksom. Och se, gå från det här rädda som du säger, och den här konflikten med hennes mamma också. Och det är, tror jag, ganska många som kan ha ganska höga förväntningar på julen och så kanske de inte riktigt infrias. Det är ju verkligen en högtid som är fantastisk, men säkert också väldigt jobbig och svår för många, tänker jag. Mycket känslor inblandade. Jo, men verkligen. Och att det finns många tankar om så här, hur det
ska vara och hur det alltid har varit, och det ska liksom den här traditionen som ska leva vidare och ja, men i Dianas fall, hon och hennes mamma har ju liksom haft en väldigt tajt relation och deras jular har varit jätteviktiga och de har sina egna traditioner och sådär. Så att så, nu sen liksom de fick den här konflikten då och Diana flyttade, så är det ju, det finns en osäkerhet kring det här. Okej, nu ska de fira ihop ändå, men det kommer inte vara så förr. I år tänker jag också blir det en speciell jul säkert för många också, som inte kommer få fira jul tillsammans med sina nära och kära. Kommer ni få ställa om era julplaner nu? Nej, vi kommer fira precis som vanligt, för att det är bara jag och min egna familj som brukar fira julafton. Så det är liksom blir som vanligt helt enkelt hos oss och mysigt. Vi har valt att göra så. Vi brukar träffa släkten på juldagen eller annan dag, så det blir lite annorlunda då. Just julafton blir som det brukar vara. Vad skönt! Hur blir det för det då? Nej, men det blir väl inte riktigt som vanligt. Vi brukar fira vartannat år med min familj, och då menar jag liksom stor familj, föräldrar och syskon och deras familjer. Och då är det ganska många totalt. Och varannan med min mans liksom, stor familj. Så att, så blir det inte riktigt i år. Hur gör ni då? Nej, men vi ska vara den innersta kretsen. Det vill säga, me and my kids. Så det blir jag och barnen och min kille som kommer fira. Och hunden, men det är en del av familjen såklart. Ja, precis, ja. Så, och det är bara ett, det är bara ett nytillskott i familjen. Så det är första jul med hund. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Och du då? Ja, vi brukar alltid fira, sen mina föräldrar gick bort, så firar jag min syster och min dotter. Så att vi är liksom bara tre. Men där är det också, men det är jättemysigt, absolut. Hoppas ni på många hårda klappar då? Ja, självklart. Annars man kan, när man kan bläddra i. Brukar ni få böcker i julklapp, eller ge bort böcker? Ja, både och. Jag kan ju tänka mig vad du kommer bort i julklapp kanske, eller är det så? Jag tror inte. Den här är det liksom redan gett till dem som är mig närmast och som har hjälpt till att testläsa och sådär. Nu ska jag inte prångla på dem mer. Nej, jag får inget handla ex, utan det blir något annat. Jag tänkte i den här historien nu då, det här, vi pratade lite förut om din skrivprocess. Tänker du att den här skrivprocessen som du har gått igenom den här boken nu, liknar den förra, eller har du ändrat dina strategier, eller följer du samma mönster när du skriver nu? Både och, skulle jag säga. Men den här så blev det mer en väldigt så här utdragen process. Den första tog också väldigt lång tid, men den här blev mer att den liksom påbörjade den lite parallellt med att jag redigerade den första och sådär. Och sen blev det ett uppehåll för att då skulle den första bli klar innan jag tog upp den här igen. Så att det blev lite många avbrott innan jag väl, och sen när jag väl liksom fick tid att så här slutföra allting, så gick det ganska snabbt. Då gick det snabbare än det första. Men hade du redan här klart för dig hur den skulle sluta? Ungefär. Jag vill gärna ha liksom ganska klart för mig sådär. Och skriver gärna så här ganska tydligt synopsis och sådär. Men sen så är det inte alltid jag håller det, utan det är ju liksom en kreativ process, och när man sitter där så kommer det bättre idéer, och då går man på dem liksom. Så att jag visste ungefär, men inte liksom exakt så hur scenen skulle se ut och alla trådar och så. Utan det, en del gav sig allt eftersom också. Och att du har en kvinnlig huvudperson i din andra bok och också i den här boken nu. Är det en slump, eller tror du att du kommer kunna skriva någon man framöver med någon kvinnlig huvudperson, eller känns det hittills varit naturligast att ha två kvinnliga huvudpersoner? Ja, det har nog känt naturligast hittills. Nu har jag påbörjat ett tredje, lite smått. Också med liksom en kvinna i huvudrollen, men där det också finns en manlig karaktär som kanske är lite mer framträdande. Här är det lite mer i periferin så. Men jag skriver manlig också, men just den här huvudkaraktären kommer nog vara kvinnlig just nu i alla fall. Det är de som poppar upp liksom. Som kommer till dig. Ja, det är det. Men om du jämför Diana, nu ska vi se, jag är så dålig på namn. Klara i första. Klara var det. Ser du några likheter mellan dem, eller tycker du att de är två ganska olika typer av kvinnor? Jag skulle säga att de är ganska olika. Klara är ju lite mer den där, vill vara till lags sådär. Och vill liksom räcka till för alla och finnas där och styra upp saker och se till att allt liksom ordnar sig och sådär. Medan Diana liksom tar ett steg tillbaka, så att socialt är de väldigt olika. Diana är mer, hon gör sin grej liksom. Av olika anledningar.
Sen har de båda, jag har ju liksom skrivit om deras respektive jobb ganska mycket i båda böckerna. Och båda tycker väldigt mycket om sina jobb, även om Klara har ganska kämpigt på just sin arbetsplats. Men att de liksom är drivna i det, i sitt val av yrke. Så. Utan att vara såna här riktiga karriärister som man ofta kan läsa om också. Så att det är inte det som driver dem, att liksom, status och pengar och karriär. Men, om man hamnar rätt kanske. Ja, men precis. Ja. I alla fall Diana. Ja. Eller kanske han är fel skola bara. Ja, men precis. Jag tror fel. Det finns ju fler skolor. Men jag tänkte, känner jag dig själv? Jag tänker just att de har det här draget. Är det något drag som du själv tycker att har det här drivet och passionen för ditt jobb? Ja, men det tror jag. Och kanske ännu mer, sen, jag har ju gått ner i tid nu lite grann på skolan för att liksom, få loss mera tid att skriva och för familjen. Så att det blev väldigt mycket av allt liksom, ett tag. Så att nu jobbar jag deltid. Och sen jag gick ner i tid, det här kanske man inte ska säga, liksom, att det är inget, ingen lösning för alla kanske. Men jag upplever det, och speciellt liksom, i, som lärare, så är det är otroligt liksom, mycket. Men nu när jag får göra det lite mindre, då blir det faktiskt roligare. För då känner jag också att jag hinner med att göra ett bra jobb, samtidigt som jag också får tid att göra det som jag liksom mitt eget, som jag tycker är väldigt kul. Så att för mig är det en drömlösning. Och som sagt, jag fattar att det är liksom inget som man kan tipsa alla om. Men för mig är det bra. Det är det bästa av två världar på ett sätt, och du finner balans. Ja, men precis. Det viktigaste. Ja. Och det gör också att jag blir mer, känner mer för mitt jobb också. Än när man måste känna så här, försöka hålla näsan över ytan hela tiden. Också. Ja, då är det svårt att känna det här bra drivet. Liksom. Ja. Vi läser här bak, det här Gunnel, Blaise och Erik. Ja, finns det i verkligheten? Ja, jag skrev faktiskt till en kollega som jag gav en bok att hon har varit lite Gunnel och Blaise för mig. Jo, men inte liksom att just den här är Gunnel och den här är Blaise, men som fenomen, de här personerna som verkligen utstrålar det här varma och som är liksom välkomnande, inbjudande, tar sig an andra. Vissa har ju verkligen det där. Att de liksom det skulle finnas en Blaise och Gunnel på alla arbetsplatser. Ja, de är bra på AV och de är trevliga och roliga att jobba med. Ja, precis. Jo, och just... Det finns väl på väldigt många. Ja, det tror jag. Det får man hoppas. Ja. Hos oss lider det ingen brist på dem, tycker jag. Det är fullt med Blaise och jag har ingen namn Gunnel på vårat jobb, tycker jag. Ja. Det är bra. Och Erik då? Erik, ja. Han har ju sitt att kämpa med lite också. Ja. Har han. Så att, det är lite fördomar inbakade i boken här mot Erik i början. Eller det är ju faktiskt Diana som har en del fördomar där. Ja, jo. Alltså, precis. Alltså jag tycker ju de här, jag ska inte avslöja någonting, men när hon jobbar där, hon jobbar ju på akuten. Och det finns ju ett par som kommer in. Just det. Lite nu och då. Ja, på tal om fördomar, ja. Helt, alltså det är så roligt. Nu blir jag nyfiken. Ja, det måste du läsa. Ja, jag tyckte det är otroligt kul. Ja, bra. Alltså det är ju inte roligt hur de uppträder, inte så, men ändå. Nej. Alltså, alla har vi väl mött de här personerna. Ja, jag tror jag. Alltså, de finns, verkligen. I hög grad, alltså. De är otroligt roliga. Ja, vad kul. Ja. För att påminna om att vi måste ta en apelsin. Ja, det måste vi göra. Men de säger det ju inget på att ta en fin apelsin. Kanske inte skulle ha sagt. Coronaboll. Coronaboll, ja, precis. Så här kan det ju komma. Man får ju sätta och göra vilka mönster man vill. Det finns inga... Nej. Inga direktiv hur man ska gå tillväga. Okay. Inget rätt eller fel. Alltså. Inget rätt eller fel, bara konstnärlig frihet. Ja. Men, säga. Men det, ska vi säga också att Saras bok heter En oönskad julklapp. Ja. Ja. Och den första heter Som en öppen bok. Just det. Visst är det så? Ja. Och namnet då, hur kom det till den här boken? Till den här, då var det, jag bollade med min förläggare. Det är hennes förslag faktiskt. Så att det var under liksom skrivprocessens gång så kom hon med det förslaget. Kul. Ja, och det anspelar lite på det här att det blev inte riktigt som Diana hade tänkt sig. Liksom, när hon kom hem. Men samtidigt det här att
med liksom en gåva och en julklapp. Att det är något som i grunden kanske är något bra och fint. För henne tar det ett tag att liksom. Men jag tycker också att det är väldigt bra den här, jag har inte läst faktiskt på baksidan, men hur, den här konflikten, mamman och henne, alltså för det är så otroligt, det är en sån väldigt svår sak, känner jag. Hur ska man liksom kunna veta som mamma egentligen vad man ska och inte ska? Det finns ju många olika, inte bara den här frågan, utan hur många olika frågor som förälder. Ja, precis. Liksom hur man. Och det är faktiskt inte så himla lätt. Alltid. Nej, det är det inte. Nej, det är ju toksvårt skulle jag säga. Det är klart att man begår misstag också. Ja. Trots att man är mamma och förälder. Precis. Liksom. Ja, ja. Precis. Man är inte mer än människa. Nej. Jag tvivlar inte på att jag begår misstag. Jag får det ganska ofta i min tonåring, så att jag är ganska väl uppdaterad på de senaste misstagen. Ja, okay. På gott. Ja, det är bra att man blir medveten. Jag har aldrig trott något annat. Så ni fick en fjortis i huset. Det har jag förstått. Ja. Precis. Men det finns ju, förutom den här som jag tycker att alla ska läsa, så finns det ju fler julromaner. Ja, Helene, du hade något till på gång där. Som ja, jag håller på och läser Birgitta Bergins julbok Älskade jävla jul. Ja, det känner man lite ibland. Jag har ännu inte läst så jättemycket, men jag läste några kapitel. Och den handlar just om det här med förväntningar, traditioner, mycket man ska leva upp till just i december. Och den här handlar då om Ami och hennes familj. Ami älskar julen och det är väldigt mycket så här traditioner och, som hela familjen och hennes mamma och så tycker är så viktigt och så. Och hon tycker också det är kul och känner att det är lite viktigt sådär, men samtidigt så har hon gett ut sin första debutbok, en deckare. Så hon älskar att skriva och vill gärna skriva på sin andra bok. Och hon känner att den här julen, hon hinner inte med helt enkelt. Det blir för stressigt, det blir för mycket krav. Och så känner hon att hon egentligen inte tycker att julmaten är så jättegod. Så hon föreslår ju då lite sådär snyggt för sin man att ska vi inte äta tre rätter istället på julafton. Hoppla! Det var modigt! Ja, han vill absolut inte det. Och det visar sig att även hennes mamma och barnen inte heller vill. Det är svårt att göra förändringar. Det är jättesvårt. Det är jättesvårt. Och samtidigt så håller de också på, hennes man håller på att renovera köket egen hand så där, och det blir aldrig klart. Och det är lite igenkänning hemma hos mig. Vi renoverar ett badrum. Det är liksom inte den bästa tiden att renovera något stort i huset, för att det blir kaos överallt. Och så vill man ändå ha det där julmysiga, liksom så. Så det ska bli väldigt spännande att fortsätta läsa den här boken. Och se hur det utvecklas. Och jag har ju läst nästan alla Birgitta Bergins böcker. Och hon är en stor favoritförfattare. Jag tycker att hon skriver väldigt roligt och väldigt träffsäkert och lättsamt. Sådär. Det är inga svåra böcker att läsa, utan man läser ganska snabbt. Det är spännande också, så man vill ju läsa klart. Så jag ska hem och lägga mig i soffan sen och läsa. Det där känns bra för mig. Och så, alltså, jag gillar titeln också, Älskade jävla jul. Ja, för det är lite känner man ibland. Man stressar och man slår knut på sig själv bara för att göra alla i sin närhet dryda. Liksom. Så är det. Absolut. Jag tror att jag någon gång har fått höra mig från min hjälp, men någon gång innan så säger jag alltid jag hatar julen. Och så jag bara, men du älskar ju julen egentligen. Och så bara, jo men stressen, det är det. Så att jag blir verkligen älskade jävla jul. Jag är verkligen med. Ja. Blir vi stress. Ja men den. Vad har du med där för då? För spännande. Ja. Förra året så läste jag Två hjärtans karameller. Ser att du också har den liggande stället. Ja, just det. Där är den andra. Där. Och det är ju en riktig feel good kärleksroman. Så.
jättehärlig julstämning. Är det den? Och det är Sofia Fritzson som har skrivit den. Och det här är den första boken jag har läst av henne. Mm. Och den handlar om Eleanor, vars pappa har gått bort. Och det visar sig att han hade investerat i ett företag. Ett företag som heter Carlsons konfektyr. Mm. Och det visar sig att det där företaget går inte så jättebra. Det går nästan, ligger nästan på gränsen till konkurs. Så hon reser iväg för att prata med ägaren, helt enkelt. Och hon tror att hon ska möta en äldre man. Men när hon kommer dit, i Kullaby, där den här fabriken ligger, tror hon då, så möter hon ju en väldigt trevlig och snygg ung man. Självklart. Ja, Micke. Och det är han som driver den här Carlsons konfektyr hemma i sitt kök. Oj. Och kokar fudge som han säljer på marknader runt om i Sverige. Och det var ju inte precis vad Eleanor hade tänkt sig. Men hon försöker ställa lite krav och föreslå förändringar hur han ska göra för att det ska gå bättre för det här företaget. Och så blir det ju lite romans kan man väl säga också då. Ja, utan ja. Att säga för mycket. Ja, det förstår man ju nästan. Ja, men den är jättemysig den här boken. Ja. Och man får mycket julkänningar och sådär. Så den rekommenderar. Och det har även kommit en uppföljare. En helt fristående uppföljare, men som ljudbok. I år. Och ska vi se om jag kommer ihåg vad den heter. Nej, nu har jag... Det var ganska långt, det är flera saker. Ja, det var... Ja, eller hur? Är det något med smällkaramell? Ja, det är det. Eller hur? Det är något med smällkaramell. Ja, ja. Precis. Man får googla på... Man får googla på Sofia Fritzson, ja, så hittar man den. Ljudboken då, som har kommit. Ja. Ja. Men den här finns som pocket också. Så. Det är väldigt idylliskt. Mm. Den rekommenderar jag. Så den trevlig också. Jag har faktiskt läst en ny som har kommit i år som heter Julie Krinolin. Av Amanda Hellberg. Och det är ju en kombination av jul, mys på hög nivå och spökhistorien kan man ju nästan säga. Ja. Den är lite hemlighetsfull och lite läskig och samtidigt som det har där kokar man också karameller och grejer. Så den här karamellkokerskan Lovisa Lind heter hon. Fattar tycke för Baron von Dreven. Ja. Det låter bara så. Ja, men det är fantastiskt. Det låter alltså. Erigt. Ja, det är en helt annan tid. Ja, det är 1800-talet. Ja, den är väldigt fin och har en fantastiskt omslag. Jag har den inte här, men den är helt en tjej med krinolin. I röda härliga färger. Fantastiskt. Den var jätterolig att läsa. Vad kul. Ja. Sen har jag också läst Vinterbröllop av Sarah Morgan. Du kanske har en annan bok, eller har du den där? Jag har faktiskt den båda. Ah. Sara Morgans julromaner. Den pratade du om. Den pratade jag om. Vinterbröllop. Den kom nu i år. Ja, den är helt sagolik. Så vill man verkligen ha en julroman så ska man tugga i sig den där. Ja, vad kul. Ja, för jag läste den här förra året. Ja, hur var den då? Tre systrar och en jul att minnas. Ja. Och den tyckte jag var jättemysig. Ja. Den utspelar sig i skotska högländerna så det är mycket snö. Ja. Och kallt och snöstorm och så. Och den handlar om Susan, en mamma som vill ha hem hennes tre vuxna döttrar för att fira jul. Och de här tre döttrarna är väldigt olika som personer. Och de ställs ut inför massa olika val och svåra beslut som de ska fatta och så. Och så blir det konflikter sådär som det är mellan systrar och mamman Susans önskan är att alla ska hålla sig vänner och kunna fira en jul tillsammans. Jag tyckte att den var jättehärlig. Ja. Så jag har höga förväntningar för den här. Det ska det vara. Men hon verkar skriva en julroman minst per år. Mm. Gör hon verkligen. Ja.
fantastiskt. Ja, den här utspelar sig ju Aspen. Du vet. Ja. Jag kommer inte ihåg nu vad stället heter, men någonting med Winter Lodge. Okay. Ja. Och fullt med snö. Och, ja, det är hus bland träden. Och, ja, det är, det är precis så att man vill att en jul ska vara. Ja. Och, ja. Det är så himla skönt att man kan försvinna in i de här böckerna i alla deras. Jag är ju sån som går in för julfrosseri oftast 170. Och det gör jag någon gång i mitten av november. Lite sen i år. Jag har tänkt att, men jag har läst en julroman i alla fall. Men jag var lite seg i starten i år, känner jag. Fast jag tycker det är härligt att läsa även i januari och hålla sig kvar i den här julkänslan. Absolut. Ja. Men jag började faktiskt tidigt. Jag började någon gång i första november. Jag brukar alltid börja för sent. Jag tror du efter midsommar. Jag börjar med midsommar och sen så kör jag. Jag har en favoritserie faktiskt som heter, som är skriven av Caroline Roberts. Så den här är på engelska. Och den här heter Christmas at Rachel's Pudding Pantry. Vilket mysigt omslag. Eller hur visar den? Den är helt, och alla ser liksom likadana ut. Så här liknande. Där det handlar om en familj som har en farm med får och kor, eller ja, som heter Primrose Farm. Och ja, hur de då umgås och de kämpar med de här djuren. Och det ligger en väldigt mörk historia liksom i, till grunden för den här. Men ja, jag vet, jag tror att det här är den andra delen och så kommer det ytterligare en del. Det är superhärligt att det finns så många liksom, julromaner. Det blir men har du någon sån där extra som är din allra mest favorit julroman? Det finns en som en kollega till mig som har slutat nu. Jag tror det är den som ligger under den här. Den? Som tvåa. Ja, den lilla. Börja inte gråta nu. Den heter... Är det en liten fågel juletid? Ja, den är Fanny Flagg. Den är så väldigt fin. Så att det är nog riktig favorit faktiskt. Det är en gulligt litet tomater, va? Ja. Vilket mysigt format. Ja, den är jättefin. Och den är, passar i väskan. Den är verkligen, alltså det är ju ingen... Om man är ute efter romance och så är det inte liksom det, utan men den är bara, den är så otroligt mysig, hemtrevlig. Ja, det händer liksom fantastiska saker. Den är lite vardagliga på något sätt. Jag läste den för 4 år sedan på en balkong på Teneriffa i december och fick värsta så här jul. Känslor, ja, verkligen. Den för att den är så himla mysig. Ja, den är otroligt mysig. Så den skulle jag säga. Men det finns ju så himla många. Har du någon superfavorit? Ja. Du får välja en. Det är den. 24 goda gärningar av Jenny Fagerlund. Jag tycker den här boken är så himla bra. Och den handlar ju om Emma som har förlorat sin man för 2 år sedan. Just på julafton. Så hon har ingen livsgnista och... Ja, ganska deprimerad och speciellt när det är liksom december börjar närma sig och så. Så äger hon en liten mysig inredningsbutik på Östermalm tror jag var, i Stockholm. Och sen av en händelse så går hon hem från jobbet en kväll och så börjar det bli snöstorm i slutet på november. Och så ser hon en gammal man som hon hjälper över gatan för att han har lite svårt att gå och så. Och så visar det sig att han bor i samma hus som henne. Men då får hon en liten idé att hon kanske ska hjälpa folk eller göra goda gärningar. Och kanske faktiskt 24 stycken hela december, en för varje dag. Och då får man följa det i boken. Och man märker liksom att hon hittar livsglädje igen och hon får lite hjälp i butiken och ja, jag vill ju inte säga för mycket för hon måste uppleva den själv. Men den är så här, det är 28 kapitel i boken, men jag tänkte jag ska läsa om den här i år. Jag ska läsa ett kapitel om dagen ungefär. Så då hinner man ju läsa klart den under december. Ja, plus att man hinner läsa lite annat också. Ja, precis. Ja. Och när jag läste den här så kände jag så här, åh, det här skulle bli värsta braiga julfilmen. Och hon har fått
filmkontrakt. Jaha! Men vad roligt. Ja, och det dröjer ju alltid innan filmen kommer, så det dröjer säkert flera år. Men det är fler som har tänkt tanken att det skulle bli en himla bra julfilm. Vad kul! Ja. Jätteroligt. Så det här det är den som den julroman som jag verkligen älskar. Ja, då har du en egen kalender där. Bokkalender med. Ja, men jag tänker så här att det kommer en massa böcker för barn. Just kalender, böcker, man har sett dem då. Kapitel. Ja. Så kan man väl ha för vuxna också. Så det här skulle passa utmärkt för det. Ja. Det är toppen. Ja. Och så får man massa idéer hur man själv kan göra goda gärningar. Eller hur? Ja. Jag köpte faktiskt häromdagen en snällkalender. Ja. Har ni sett den? Ja. Ja. Och, alltså, och då, jag tror det är Friends som ger ut den. Ja, med man, organisationen. Och då, ska, då får man öppna en lucka i taget och då står då får man något slags uppdrag. Så att jag har öppnat den första luckan och då var det ett uppdrag att jag... Jag kommer inte riktigt ihåg vad det stod, men ja, någonting som är viktigt, väldigt viktigt för mig. Och så skulle jag skriva en skylt om det. Jaha. Antagligen, jag vet inte om jag skulle ut och... Ja, det stod något om Greta. Jag upp efter hunden. Ja, precis. Ja. Så, då skrev jag rädda alla utrotningshotade djur. Ja, och... vad skrev jag med? Det var någonting om hemlösa katter. Ja, ja, så att vi får väl se. Jag kan, min syra sa att jag kanske kommer få det jättejobbigt. Med den här. Den är, men den är så otroligt vacker. Kalendern också. Så att, kan ni skriva en bok om det sen? Eller hur? När du ska vara kattpensionat eller någonting. Ja, ja, precis. Det lilla kattpensionatet. Ja, det ska heta till min lilla för att feel good. Absolut. Jag ser det framför mig. Ja. Men som är lite på film måste jag, som jag har den här tröjan på med dagen till här, så måste jag få tips om den här filmen nu då. Ja. Hoppas den syns ordentligt här. Ja. Och det är The Snowman. Det är en av mina favoritfilmer. Den är fin. Jag chockade kollegorna då, men det är inget tal, utan det är faktiskt bara musik med den här filmen. Och först såg jag visade för mina barn så ville de ju bara dö, för jag tänkte, vad är det här för skräp? Det är ingen som ska säga något. Och den bara... Filmen är gammal, den är från 1980 eller någonting, så de kände att de är flera hundra år gammal dessutom. Så att de var inte så imponerade tills de hade sett den. Nu är det jultradition. Nu ser vi den varje jul, på varje julasmorgon så kollar vi på den här filmen. Den är bara 20 minuter lång eller någonting. Och den är så fin. Den är jättefin. Ja, så den rekommenderar jag. Jag tror vi har den på bibblan faktiskt. Ja, jo, men det har vi. Jag har sett den. Och jag har köpt den hem till frågan. För nu måste jag ha den hemma, för nu är den ju tradition. Lika viktig som Kalanka. Ja. Och så vill jag tipsa om en till jätterolig film som jag ser varje kväll dagen innan julafton. Det har jag faktiskt gjort i nästan 20 års tid. Jag vet inte om det är tragiskt eller bra. Men när allt är klart med julen så kollar jag alltid på, vad heter det, Päron till farsa firar jul. Ni Chevy Chase. Nu skrattar jag bara, jag sätter på. När texten liksom börjar rulla upp där i början så sitter jag och skrattar redan. Det, om ni inte har sett den så kolla på den, för den är jättekul. Så det var mina två heta filmtips. Vi har inte läst fler julböcker än. Ja, vi har också några som vi filmer som vi alltid ser. The Holiday blir ju efter jul. Absolut. The Holiday brukar vi nog se innan jul, men Love Actually. Ja, men den är också ingår ju. Ja, det är ett måste. Den måste man kolla lite på. Ja, den håller faktiskt. Ja. Det gör den. Det är roligt att den gör det. Det är mycket så här som man... Ja. Vi känns inte som att vi är någon julhater här runt bordet. Nej, det är inte. Då kanske vi ska passa på att önska alla en god jul då. Ja. Eller hur? Vad fin din apelsin blev, Eva. Väldigt. Den är, det är bara på ena sidan. Det ser ut som att den är lite stor där uppe på julen. Ja, men det är väldigt så här random. Ja. Men det här doftar verkligen jul. Ja, det gör det. Det doftar jättegott. Ja, det doftar härligt. Härligt. Men då får vi tacka så mycket för att ni kom till oss. Det var jätteroligt. Fantastiskt kul att få prata jul och julböcker. Ja. Då ser vi fram emot din tredje roman så småningom. Ja. Vi blir väl tvungna att ses igen då. Vi ses om ett år igen. Vi fick den ute. Det låter jättebra. Helt fantastiskt bra. Vi kanske ska säga det. Ja. God jul. God jul.
ifrån oss. Hej då. Hej då.